Spelhösten 2018 ser ut att bli ganska rafflande. Det är många stortitlar, många småtitlar också. Vi har försökt att sortera. Vi kommer presentera dem i releaseordning, eller hur Kalle? Ja! Alltså releasedatumsordning. Och kom ihåg att det här är det vi kommer kanske spela. Massa vi inte hinner nämna, men vi vill ju såklart att ni bombarderar varandra och oss med andra tips. Ja. Ja. Jag är redo. Jag är också redo. Det här är releasehästen 2018. Nej, vad är det där? Releasehästen med Kalle och Jocke. Releasehästen då? Releasehästen 2018 började ju faktiskt redan idag, eller hur Kalle? Ja. I med det första spelet på den listan. Mm. Min kanske personliga favorit då, som jag redan har nämnt här i... Ska se. Tror ni? Ska vi köra trailer? Ja, men vi tittar. You're Spider-Man. Look, next time, leave the fighting to the pros. Okay, but what if there aren't any around? Good one. Is there anyone left in New York who doesn't want me dead? A thin line between living and dying. I'm on the edge and I might just die. Mm. Spider-Man alltså exklusivt till PlayStation 4, vilket svider säkert för oss PC-spelare och er Xbox-spelare. Ja, för det här är ju en titel som... Ja, det är grymt bra alltså. Jag spelar kanske 3 timmar nu. Inte riktigt förtjust i liksom smygelementen. Man får ju ibland spela Mary Jane. Mm. Och då är det ju smyga runt som gäller, och det är inte min kopp te överhuvudtaget. Jag tycker mer om när det är mer... På många sätt känns det här som ett Batman fast i annat trikåer. Ja. Och då är det ju fantastiskt. Ja, men du vill ju att det ska vara liksom full fräs med Stefan och Christer genom hela... Koven. Ja, nu såg jag en Spider-Man med de här jävla löst händerna de har på sig och fula glasögon. Om det finns någonting jag föraktar mer än Johan Falk-filmer så är det Stefan och Christer. Uh-huh. Vilket folkförakt uppvisar. Nej, bara förakt mot dålig skit. Revy. Ja. Du! Alltså, vad ska man säga om Spider-Man egentligen? Jag kommer faktiskt också spela det. Jag har haft jättesvårt för alla de andra Spider-Man-spelen. Alla superhjältespel har skjutit liksom långt åt höger. Även Batman alltså? Jag spelade det första, tyckte det var mysigt, sen så tröttade jag lite grann. Okej, ja, men det är väl det då. Det var därför jag sa nästan, för jag visste att det var något som inte hade gjort och det var ju Batman då, eller hur? Ja, för det satte ju en helt ny standard för just bra superhjältespel. Ja. Och Insomniac, Spider-Man, de har ju tagit såklart inspiration från Batman. Mm. Och liksom, både i berättandet och i fightingen. Mm, verkligen. Ja, det är... Mm. Ja. Nästa spel. Ute nu som sagt till PS4. Nästa spel som vi nog kommer lira, va? Jaha. Tomb Raider.
Precis. Det tredje spelet i den här nystarten. Gravplundarens skugga. det är inte så mycket nystart längre. Nu är det ju den här liksom, nya Tomb Raider är ju etablerat. Mm. Tredje spelet. Mm. Precis. Och jag vet inte, alltså inför varje av de här, det första började jag spela, körde ganska mycket faktiskt. Mm. Sen tröttnade jag när hon blev, gick från en vanlig karaktär till det extrema massmörderiet. Mm. Det var ju samma, det var Uncharted, det samma veva och vi, man ruttnade lite på det där. Ja. Sen tog ju tvåan vid. Och det var liksom more of the same, men alltså det är ju extremt snygga spel. Ja, och jag kan förstå varför man lirar dem bara för själva upplevelsen och får se nya saker. Men för mig skulle hon som huvudperson börjar bli lite ointressant. Alltså. Ja. Jag har aldrig älskat henne som huvudperson, men nu börjar hon bli liksom, jag vet inte, ganska platt. Det jag ser fram emot just det här, det är just att de verkar ta storyn till en ny vändning. Att de verkar liksom, ja, men äga lite det här just nu vi har varit inne på, att hon massmördare och så här, ja, men bara röjer igenom saker. Mm. Och att det verkar få konsekvenser som blir hela storyn. Liksom, vad hennes pillande på saker har fått saker och ting som kanske kan förstöra hela världen. Hennes pillrande på saker? Ja, men både hon och Nathan Drake går runt och pillar på saker i underjorden. Liksom. Ja, det gör de faktiskt. Ja. Ja. De kan inte låta bli. Nej. Nej. De kan inte, ja, men det är verkligen fingrarna i syltburken hela tiden. Ja. Och nu verkar den här syltburken vara på väg att förstöra jorden. Mm. Det känns som att det blir mer och fler sådana liksom övernaturliga inslag. Kanske. Mm. Det har alltid varit lite sånt. Ja, verkligen. Blandat med man skjuter djurliv. Och infödingar liksom, i massor. Sen blev det mer mercenaries. När det inte var okej att skjuta infödingar längre. när blev det okej att skjuta infödingar? Jag vet inte. På 90-talet så var det väl massa... Eller jag minns faktiskt inte. Nej, det har aldrig varit okej att skjuta infödingar. Så här, men... så. Ska vi hoppa vidare istället? Ja, vi hoppar vidare. Valkyria Chronicles 4. Ett spel som jag inte kommer köra. Men som jag tog med bara för att det lockar lite ändå. Här har vi då ett spel som släpptes till PlayStation 3. Sen blev det PSP-uppföljare. Ja, den här brett omtyckta konsolen. Ja, precis. De som älskar den, men jag förstår ju det. För att du har en liten så här, en kärlek till den. Jag spelar fortfarande det här, vad heter det? Loco Roco. Loco Roco. Det är det enda spel jag spelar. Ja, den ligger ju där inne till och med. Den är ju väldigt fin PSP och den har väldigt mysigt så här, skummigt fodral som man stoppar in den i. Ja. Vi kollar på trailern i alla fall. Ja. Commander Claude Wallace. Squad E. The Imperial forces are on the move, heading for your position. Ready to engage. We have to unite as one. Otherwise, we'll never make it across the ice. We can do this. Ja, det är ju väldigt japanskt såklart, även om storyn i Valkyria Chronicles utspelar sig i något sorts fiktivt Europa. Och de har till och med en spelmotor som heter Canvas-motorn så att det ska liksom se ut som, ja, men det ser ut som målat liksom. Ja. Men som sagt, det här var ju jättepopulärt och nu kommer det då tillbaka till konsol och det är ju därför då som vi vill lyfta det här till. Det är en stor grej. Det är en stor grej, ja, för dem som bryr sig. Det är lite vårt alibi på den här listan, skulle man kunna säga. Att vi inte bara är AAA-shooter. Ja, men det är väl AAA kanske, det vet jag inte, men det är japanskt. Ja, ja, väldigt japanskt. Mm. Vad har vi mer då? Något som inte är så japanskt, som snarare är väldigt, väldigt västerländskt, är Life is Strange, om ni minns den här episodbaserade äventyrsspelet från Dontnod. Som har blivit lite av berättardarlings nu. Eller hur? Länge var ju Telltale som var så här, allt de gör blir bara jättefint och vackert. Dontnod har ju bara tagit över den rollen. De fick mycket kudos för att de satte ett par tjejer i huvudrollen och det var liksom alldagliga problem blandat med extremt övernaturligt och bra pussel, bra dialoger, bra röstskådespelare.
Nu är de tillbaka med uppföljare som också kommer bli episodbaserat. Det första avsnittet släpps 27 september till PC, PS4 och Xbox One. I have no idea where we are. Feels like we're walking nowhere. I don't think Daniel understands what's going on. I can't tell him the truth now. I just can't. How am I supposed to take care of us out here? Nothing we can't do. As long as we're together. Utspelar sig i samma universum som det första spelet men med nya huvudpersoner. Mm. Två killar den här gången, Sean och Daniel. Mm. Vi vet inte vad de råkar ut för, men det ska bli spännande att följa deras äventyr. Jag får lite så här Castle Rock Stephen King utan att det är ett skräckspel på något sätt. Ja. Lite sådana. För det är ju liksom en bit amerikana vi får se här. Liksom. Ja, verkligen. Och det är synd att säga det, tycker jag. Men jag, man är ändå kille och jag kan känna mig mer kopplad till de här. Även, särskilt när det handlar om två bröder. Och det vi har fått veta hittills är att det händer någonting med deras föräldrar och de blir tvungna att fly från myndigheterna. Och jag känner ju, jag har ju två söner som är bröder och jag så här, ja men direkt börjar tankarna spela på så här, vad skulle hända? Mm. Hur skulle de gå vidare med livet om liksom föräldrarna försvann? Mm. Ja, så genast där så här, fanns det en liten extra nyp på hjärtat. Mm. Så att, ja, men jag kommer lira det i alla fall. Ja, för du har ju lirat de första. Ja, men jag har inte lirat klart faktiskt Life is Strange. Nej. Jag tror jag har något avsnitt kvar. Mm. Känns som jag måste spela om det inför det här. Ja. Det finns ju också en spelbar trailer kanske man skulle kunna kalla för. Captain, vadå? Captain Fantastic, heter den så? Captain Spirit. The Awesome Adventures of Captain Spirit. Precis, och karaktärerna där kommer ju återkomma. Mm. Och så den kan man också lira då i förberedande syfte. Ja, det var ett av spelen som jag tog med mig från E3 som jag är måste verkligen lira. Jag har faktiskt inte kommit till skott och dragit igenom än om det bara ska vara 2 timmar. Men det ska ju ha koppling till det här spelet. Mm. Ja. Precis. 27 september som sagt. Jag vet inte om vi sa det, men Shadow of the Tomb Raider kommer 14 september och Valkyria Chronicles 4 25 september. Mm. Till faktiskt PC, PS4, Xbox One och Switch. Det är skönt ändå för att det märker vi redan nu att september, förr i tiden släpptes ju alla spel i november. Det var ju totalt kaos. Sen började det kippa mot oktober och nu har även september blivit en riktigt fläskig release-månad. Mm. Det är fint med det här, det ser ut som någon skit på monitorn där nere, men det är ju inte, det är fint, det är lite fint. Ja. Ja. Releasehästen. Du, det här vet jag att du ser fram emot extra mycket, för du har ju spelat alla de här spelen till döddagar egentligen. Assassin's Creed, nästa del. Va? Eller? Nej, det är ju inte din kopp te. Riktigt. Nej, det var ju inte det i alla fall när de var väldigt fokuserade på just smygandet. Samtidigt kan jag ju som du uppskatta liksom världsbyggandet. Jag vet, vi satt ju med och vi streamade ju från Paris-spelet. Och jag kan ju tycka att det är ballt att man byggt upp hela staden, liksom hela den biten. Men sen, smygandet är ju inte min. Men det verkar ju bli mindre och mindre av det, så det kanske nu är det dags för mig att hoppa in i serien. Alltså, jag vet inte om det var så himla mycket smygande i de andra spelarna också. Man skulle ju vara en assassin, men det urartade ju ändå alltid i liksom stora jättefighter och så vidare. Men det mest intressanta tycker jag med Odyssey är att i Origins så gick de ju från den här formulan lite grann och började göra lite mer liksom open world-aktigt. Mm. De hade, sa det till dem själva, att de hade sneglat på The Witcher. Mm. Det skulle vara lite mer liksom quest
drivet, lite RPG-inslag. Och nu har de ju gått ännu längre i det. Nu säger de själva att det här är ett RPG. Ja, verkligen. Och intressant tycker jag, det är att hela den här Assassin's Creed-grejen är som bortblåst. För det utspelar sig före de här Assassins överhuvudtaget liksom var påtänkta. De var bara en liten glimt i mjölkmannens öga. Ja. För det är ändå någonting som jag, om det är någonting som kittlar mig i storyn, det är ju så här, man blir fascinerad av såna här hemliga organisationer som Illuminati och Tempelriddarna och sånt där. Så det kan jag ju tycka är ballt, men det är för mycket spel för att jag ska orka ta mig igenom storyn. Ja, nu är det mer krig mellan Sparta och Aten, tror jag. Mm. I grekiska övärlden, du kan spela som Cassandra eller han som jag aldrig kommer ihåg vad han heter, men jag kallar honom för Peloponnesos eller någonting kanske. Så. Okej. Man får välja mellan de två. Hon är kanon. Mer rollspelsinslag, alltså. Väldigt vacker värld. Jag tycker nästan vi ska rulla lite gameplay. Ja, men vi. Eagle-bearing Mystios. That's you. We are a small but fierce group of rebels who pay you handsomely to help us overthrow our Athenian oppressors. A warrior named Diocles fights with them. None who face him survive. Please, Mystios. Our people are dying. Signed, Kira. What did your informant tell you? Gods protect you, Cassandra. Thanks, Varnavas. But they'll be too busy protecting Diocles from me. We can spot it! Fick en kort glutt där. Ja. Du nämnde när vi kollade på trailern, sjöslagen är tillbaka. Ja, sjöslag. Omtyckt från Black Sails. Heter det Black Sails eller Black Flag? Black Flag, HBO-serien Black Sails. Black Sails. Den som aldrig riktigt blev intressant. Fast! Jag tittade faktiskt vidare på den, för jag höll med dig. Jag ruttnade efter ett avsnitt, så bara, nu ska jag kolla. Sen jag har kollat flera säsonger. Mm-hmm. Tycker att den växer alltså. Den gick i flera säsonger alltså? Ja. Det fanns ju även en contender till, som folk tyckte skulle spela Geralt of Rivia i, var med i den serien. Han den där ondingen som inte kommer ihåg den heter. Då måste vi ju flika och tipsa om tråden när vi Photoshop-bonansar Geralt of Rivia i badkaret. Mm. Den ursprungliga frågan var just Geralt of Rivia och Henry Cavill skulle liksom mergas. Mm. Men det spårade ju snabbt ut till helt andra saker. Ja, helt fantastiska kreationer. Ja, och väldigt läskiga, fruktansvärda kreationer också. Ja. Kan vi säga något mer om Odyssey? Jag känner att i och med det här rollspelsinslagen ska jag verkligen, verkligen försöka ge en chans. Men precis som Origins. Så det jag har sett, gud vad jag har svårt för röstskådespelarna alltså. De har ju bara, vi har använt grekiska skådespelare, men det hjälper ju inte när de liksom överspelar något enormt. Alla trycker så hårt på sina R, för att om man bryter på engelska så måste man använda starka R hela tiden. Och låter så himla, det är så krystat liksom. Åh, jobbigt! Just det där med röstskådespelare, det är svårt alltså. Fast det är många som har gjort det bra. Liksom. Ja, jag vet inte. Hur som helst, Odyssey kommer 5 oktober. PC, PS4 och Xbox One. Mm. Bred lansering. Ja, eller hur? Du, det här är mer upp din allé. Vi kollar. Black Ops, weapons free. Let's do it live. Guess who's back, it ain't a fucking question. They know the name out when the presence of a living legend. What you heard is trying to murder you, gonna need protection. So blinded couldn't see, so nothing needed till you get direction. You are now not in the presence of nice guys. Bravo secure. Pushing, on me. Call of Duty igen, det är Black Ops 4 igen för fjärde gången. Men precis lite som Assassin's Creed har gjort, de gjorde en ganska skön liksom, comeback där med Origins ändå. Serien var lite på dekis, men så gjorde man ett bra spel och genast märkte vi att intresset från er blev genast mycket större. Mm. Samma sak med Call of Duty, det var ju också, alltså, deras formkurva var ju ännu lägre än Assassin's Creed.
Och, men så släppte man VV2 förra året och det blev inte en supersuccé, men det fanns i alla fall ett intresse igen. Det var gamla goa Call of Duty som var mer liksom, fötterna på marken, inga jump packs på ryggen och sådana saker. Och det fortsätter man ju nu i Blobs 4. Så att, ja, det finns försiktigt optimistiska... Alltså jag gillar ju multiplayer i Call of Duty. Mm. Den är ju sjukt tajt. Mm. Ja, men det är det du brukar säga, att det är det du kan gå bara in och kötta lite. Ja, och man köttar en kvart och så är man nöjd. Liksom. Mm. Snabbt och effektivt. Mm. I en Battlefield-match kan ju ta 40 minuter. Ja. Och nu blir det Battle Royale också. Ja. Ja. Nej, det var... Eller? Ja. Ja. Men de har ju döpt lite andra saker bara för att vara lite edgy. Både Battlefield och Black Ops har ju döpt till någonting annat. De visar ju upp kartan här om dagen från just Black Ops. Det heter någonting annat. Jag minns inte. Men det är det, alltså spelläget är ju detsamma. Ja, det är Battle Royale. Ja. Det är det. Men bara för att... Det är bara flera koncept rakt av så har de döpt om det. Black Ops 4, 12 oktober till PC, PS4 och Xbox One. Så då är vi inne i oktober, det är om en månad ungefär. Mm. Och det har redan kommit 1, 2, 3, 4, 5, 6 spel, alltså stortitlar. Mm. Och sen drös annat på det också. Ja, och då är vi bara halvvägs igenom listan. Herregud. Det blev en tunn spel. Ja. Vi tyckte det var bra spel höst förra året, efter att 2016 var ganska bek. Mm. Men det här kommer också att gå till historien. Ja, men den här känns mer så här, liksom, massiv. Det är inte så många av de här såna här spel som jag... Det finns ett eller två som jag skulle liksom döda för. Okej. Okay. Ska jag vara orolig? Nej, det behöver du inte vara. Det är talesätt. Till skillnad från svensk Twitter så tar vi inte allting bokstavligen här i Fräcka Fredag. När jag säger att jag skulle kunna döda för de här spelen så betyder inte det att jag är fysiskt död. Utan att jag hemskt gärna vill ha dem. Du vill hemskt gärna ha dem. Ja. Så att du skulle kunna döda för dem. Ja, ja. Precis. Du, ska vi se. Ditt nästa spel. Hur ska vi få det här rätt då? Nu vill jag prata Red Dead Redemption 2. Ja, ja. Det ligger här. Det är bara att jag hade lagt in fel mediefil på knappen. Ja. Red Dead. Tack. Mm. Good old Dutch. My best friend. You know how we met? A pair of hucksters trying to rob each other. Back in 78 or thereabouts. You have to love yourself a fire. It's one of the blessings. Sure, we can have fire. And we can have the knowledge of fire. But with that comes the knowledge of everything. Ladies and gentlemen, this is a robbery. Sons of Dutch. Makes us brothers. Sometimes, brothers make mistakes. You'll never change. I know that. All of you venerate savagery. Die savagely. Get out here. Stay strong. Stay with me. You have to love yourself a fire. Ja, det här ser ju verkligen ut att bli awesome sås. Andra gången använder det i samma sändning. Ja, det här är ju det spel jag ser absolut mest fram emot i år. Red Dead Redemption 2 från Rockstar. Som skulle ha släppts i våras, eller hur? Det har blivit uppskjutet. Ja, ja, precis. Mm. Mm. Ja. Men den 26 oktober smäller, hörrni. PS4 och Xbox One. PC. Kanske. Jag skulle bli jätteförvånad om de inte släpper till PC. Jag tror det blir precis samma sak som förra gången. Det kommer till nästa höst. Ja, med tanke på hur poppis GTA Online har blivit på PC. Med streaming och allting. Ja, verkligen. Så vore det jättemärkligt om de inte liksom... Ja, alltså... Nu kan jag egentligen ganska lite om spelutveckling. Liksom själva the down and dirty i kodandet av spel. Men jag ser liksom inga som helst anledningar. Det såg man i och för sig inte för första Red Dead heller. Eller till exempel Battlefield-spelet som bara kom till konsoler och så här. Men, ja.
Det är för mycket pengar på spel för att de skulle bara strunta i Red Dead. Ja, plus att de har ju för mycket pengar också. Så det känns som att det inte finns en anledning till att inte göra det. Lite som du säger. Mm. Ja, men vad är det som lockar? Alltså, för jag kommer självklart att spela det. Jag tror det kommer att vara ett jättebra spel. Mm. Men jag skulle inte kunna döda på det. Nej. Alltså det som lockar mig är den här... Den här free roamingen, den här känslan av att verkligen dyka ner i den här världen. Mm. Liksom på gränsen mellan vilda västern, om vi får säga så, och modern tid. Vi följer ju ett man är med i ett skurkgäng. Mm. Banditgäng. Outlaws. Desperados. Mm. Ja. Men hela grejen att bara kunna rida omkring och titta på saker. Alltså det om något gör mig otroligt sådär äggad. Jag kommer säkert lägga hundratals timmar bara på att rida runt och titta på saker. Och sen har man det här, man kan ju sätta läger där du kan interagera med dina gängmedlemmar. Mm. Och storyn utvecklas beroende på hur du behandlar dem. Vill du springa ut och jaga så kan du göra det. Vill du plocka örter kan du säkert göra det. Man kan också strunta i det och bara liksom rida runt och njuta. Rida runt och titta på. Ja, men de är mästerberättare också, Rockstar. Ja. De är väldigt duktiga på att berätta en bra story. Där har vi aldrig några problem egentligen med röstskådespeleri eller dramaturgi eller liksom manus. Utan det sitter nästan alltid som en smäck hos dem. Tror du, José González-låten blev ju så ikonisk. Ja. Tror du att vår svenska musiker kommer att återvända? Vet inte. Jag har ingen aning. Nej. Men jag hoppas på flera sådana ikoniska ögonblick. Mm. I Red Dead 2. Ja, och det är också ganska snart, alltså 26 oktober. Ja, oktober alltså. Ja. Mastigt. Mastigt. Du, nu. Nu. Kolkalle. Well, here we are. Hawkins Mansion. ...1693. This house is much older than it seems. Whoa! Whoa! You were trying to force the door, you nosy prick! Easy, sir, all right? Put down the axe. You know what we do with rubble like you? We gut them! Dump them into the ocean! Whoa! You're Mr. Winchester. Lower that axe. Let's talk calmly. I'll show you how we have it out on Darkwater. Ja, Call of Cthulhu kommer 13 oktober till PC, PS4 och Xbox One. Mm. Officiellt spel som bygger på tabletop- papper- och penna-rollspelet med samma namn. Det har jag inte lirat alls. Nej. Men varje gång det kommer ett Call of Cthulhu-spel så hoppas jag verkligen att de har liksom fångat den här H.P. Lovecraft-andan ordentligt. Det har ju kommit flera sådana spel. De har inte alltid lyckats, men det har funnits mycket kärlek i dem i alla fall. Vad är det med gamers och H.P. Lovecraft? Jag vet inte. Det är väl nörderier i allmänhet att man gillar den här mörka. Ja, för mig alltså, det kladdiga. Känns ju som att alla som gillar spel har någon form av förkärlek till Cthulhu. Alltså, nu generaliserar jag. Och ja, det gör det nog. För att så är det nog inte. Det kanske inte är det. Men jag tänker att Quake är ju väldigt, väldigt inspirerat av Lovecraft. Med först liksom bossarna och liksom hela det där. Och även Doom till viss del. Hela det där liksom demoner och... Men det är ju ikoniskt liksom. Ja. Alltså, alla har en relation till de här jävla tentakelmonstren vare sig man vill eller inte. Mm. Och det här mörka, liksom krypande, psykologiska skräcken. Mm. Men jag hoppas att de får till här nu. Alltså. Det kommer ju till... det är till kanske mer Cthulhu-inspirerat spel under utveckling också. Som heter The Sinking City, som vi skrev om den här veckan. Eller om det var förra veckan. Men det kommer nästa år, tror jag. Mm. Sen googlade jag faktiskt. Det är också några som utvecklar ett... lite XCOM-inspirerat Cthulhu-spel. Mm-hmm.
sådär, när du går runt. Och där är tydligen premissen att nazisterna har hittat de här. Det sägs ju att de var ute och letade efter mystiska saker och okulta grejer under andra världskriget. Men de har hittat de här Cthulhu-grejerna, Cthulhu-monstren, och fått dem på sin sida på något sätt. Man ska slåss mot Cthulhu-monstren. Men det här, Call of Cthulhu verkar vara en liten äventyrs action, långsam berättande tingest. På tips från chatten om Dark Corners of the Earth. Ja, det har jag gjort. Och det var också så där som jag lite hittit en miss, tycker jag. Okay. Mycket kärlek i det, men lite för klumpigt. Mm. Ja, men ja, fint. Bra, du. Vi rusar vidare, va? Ja. Ja, vi kollar. To my dearest friends, through the evil noise of artillery, tanks, and planes, I remember our adventures, your friendship, and your pain. My closest friend, Emil, in your twilight years, you came to fight, not for glory, but to mend your daughter's tears. Lucky Freddy, yes, you were always fearless and with intent. I hope you have found peace with your letters that were never sent. Anna, my bravest of warriors across the Western Front, saving the mountain of wounded without firing a shot. And Carl, if only I could light your way home through the fields of war, through treacherous nights, to be with your family once more. Although I cannot write these words, and the time has come to part, your stories will always remain, as will your valiant hearts. Valiant Hearts, ingen nyhet i sig. Nej. Ett spel som, äventyrsspel som kom för några år sedan, som var superduper fint, som utspelas under första världskriget, och man får följa en fransk, har jag för mig att det är, soldat. Och hans hund. Jättevackert och finstämt och super nice. Jag tog med det på den här listan för att det kommer till Switch, och jag vet att det är många som har missat det här spelet. Samtidigt vet jag att många äger en Switch. Mm. Och vill ni ha lite mer liksom lågmält, sitta och mysa med? Ja. Det känns ju som att väldigt många populära gamla spel börjar liksom återsläppas på Switch. Och det uppskattas. Jag sitter själv och gamar väldigt mycket på Switch. Mm. Att jag vet inte, jag startade det här, kanske körde en halvtimme när det väl begav sig. Men det är kanske det jag ska ligga och mysa med på höstkvällarna. Ja, men det känns faktiskt som en hösttitel. Mm. Som lite långdraget så. Ja. Ja. Gillar det. Du, 8 november i alla fall, Valiant Hearts. Vi behöver inte prata så mycket mer om det. Mm. Jag tycker vi kanske rusar vidare till nästa spel på vår lista. Hitman 2 släpps 13 november, och jag är lite sugen på Hitman igen faktiskt. Ja, ska vi kika? Vi kollar. Welcome to Miami 47. The innovation race is on its last day, and it is down to the wire. The Providence defectors are Robert and Sierra Knox. A day of high-octane thrills and two very public targets. Hitman 2. Jo, men alltså mer av
mer av samma, känns det lite grann som. Eller hur? Första spelet som med danska IO Interactive som indie-utvecklare. Mm. De köpte ju ut sig själva från sitt kontrakt. Mm. För att fortsätta med Hitman. Och hur spelar du Hitman? Det här tycker jag är intressant. Alltså, jag brukar spela slå ner, eller assassina, eller vad faktiskt på att säga nu. Lönnmörda med en offer. Och sen alltid tänka, shit, hur kunde jag gjort det där på ett snyggare sätt? Mm. Och det är ju lite det som spelet, det är som gjort för att spela om de här uppdragen, eller hur? Ja, verkligen, det är ju en sandlåda. Hitta liksom den perfekta killen, lite så. Alltså, jag är ju lite morbid. Mm. Så jag har ju snarare gått all in för att döda alla. men med lilla liksom egna, alltså ibland gör man ju så med spel. Spelat sådana här sandbox-spel att man själv, man sätter upp sina egna regler för hur man ska ta sig an. Precis som du, att du vill gå tillbaka och göra det snyggt liksom. Man sätter upp sina egna utmaningar. Och min utmaning är då att döda alla fast på ett omöjligt sätt. Jag ska gömma alla. Jag tar en ett tag, så gömmer den där, så tar jag nästa. Så, liksom. Så till slut är det bara en helt tom bana, så jag kan gå runt där liksom. Och bara strassa runt. Mm. Det där känner jag igen. Jag brukar också försöka så här, ja, men jag ska döda alla. Men jag ska också gömma dem på samma ställe. Så att i ett rum ligger det liksom så här, du vet, kan det ligga 12, 15, 20, jag vet inte hur många. Mm. I en stor liksom så här dålig fysikhög. Det är roligt. Det är ju roligt. Ja. Och just nu när Ragdoll, så att nu har jag varit funnits Ragdoll i 10-15 år, men det är någonting särskilt med det här. De ligger och ryckskakar där och liksom så. Ja. Det är fortfarande så pass svårt. Väldigt hemskt egentligen, men ändå mysigt. 13 november till PC, PS4 och Xbox One. Sista tillägg där bara. Har lite svårt att de ska hålla på med det här episodformatet där igen. Mm. Alltså, kan de inte bara liksom släppa allt på ett bräde och sen kanske köra ut någon DLC, men det ska liksom. Jag kan ändå förstå det i det sammanhanget, att man liksom får en bana, en sandbox i taget. Då kan man verkligen ta sig tid att nöta igenom den på massa olika. Ja, men det blir lite för mycket den här games as a service-grejen också. Att det ska vara liksom, så här, utmaningar sen också på den här banan. Och liksom, det ska dras i oändlighet. Men ja, vi får se. Hitman 2. Hitman alltså. 2. Men du, den 14 november så vet jag att ett spel kommer som jag tror att många kommer spela, men samtidigt kommer nog säga att jag tänker inte spela det. Okej. Okay. Ja. Intressant. Ja. Vi kollar. years after our great nation began, we gather together to honor the completion of Vault 76. This sprawling underground shelter may have been engineered by Vault-Tec, but it was built by you. So that if the bombs do come, our way of life will endure. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River, life is all there. Older than the trees, younger than the mountains, blowing like the breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country roads. 76 alltså. Mm. När man fick se de första gameplay-grejerna härifrån, då trodde ju alla att det var, ja, det blir ett nytt singelspel, men det blev ju inte det, va? Det blir ju ett online-spel den här gången. Mm. Vet inte. Ja, det känns som att jag överanvänder begreppet försiktigt optimistisk. Men jag är ändå försiktigt optimistisk. För att jag har inte riktigt fastnat i de senaste Fallout-spelen som man ska ju fastna i storyn och vilja liksom utforska hela världen och sånt där. Nu i Fallout 4 så kom jag till den här första staden och sen bara fanns noll intresse att fortsätta. Mm. Jag vet inte, jag är lite av den inställningen att riktiga människor ofta förstör min inlevelse. Mm. För att de oberäkneliga
de heter konstiga saker, de gör konstiga saker. Ja. Jag förstår ju den grejen också. Samtidigt, jag är nyfiken på vad de gör med liksom hela online-världen. Mm. Mm. Det känns som att Fallout också behöver en vitamininjektion. Ja, och det här kanske blir deras sätt att få göra någonting som de tycker är kul. Mm. I någon sorts mellansteg. Medans vi väntar på Starfield och ett nytt Elder Scrolls. För det var de ju sjukt tydliga med på E3. Det var ju liksom, vissa spekulerade ju till och med om att de la in de här teaser-grejerna för både Elder Scrolls och Starfield. Bara för att det hade varit så mycket skitsnack om Fallout 76 som de hade annonserat innan. Mm. Och där har de ju verkligen tryckt på att ja, men det kommer vara single player, det kommer vara tunga RPG liksom. Lugn, sitt ner i båten. Mm. Så att, ja. Ja, men vi kan väl göra så här att vi ger Bethesda the benefit of the doubt. Mm. Tills spelet är släppt och vi har testat det. Det ska ju gå att köra solo, men du är aldrig riktigt ensam i världen ändå. Du behöver inte gå med i en grupp så att säga, men det finns ju ändå andra människor där. Mm. Men man kan väl försöka undvika dem då om man är extrem introvert som jag. Ja. Du kanske är liksom ensamvargen som bara smyger omkring och snor deras mat på natten. Jag har ju problem med det här med storytelling och multiplayer i kombination. Mm. Det funkar ju aldrig riktigt, tycker jag. På ett bra sätt. Vi får se. Men jag ser fram emot att se själva världen och gå runt lite i ett postapokalyptiskt West Virginia. Mm. Fallout 76. Vi sa att det kommer 14 november, va? Ja. Ja, 20 november är det dags efter en att det sköts upp. Ja, sköts ut. Ja. Sköts ner. Ja. Då blir det mer ännu mer battle royale och ännu mer multiplayer shooting i detta. Battlefield 5. Mm. Det var Rotterdam-kartan tror vi såg där, den som nu är i... Som alla kan spela i den öppna betan precis just nu. Mm. Vi fick ju tillgång till betan redan den fjärde genom så här lite magiska nycklar, men jag har faktiskt inte ens hunnit starta. Jag har varit mer taggad på Spider-Man i och med att vi fick en sån kod också. Vi streamade lite häromdagen på Spider-Man. Jag gillar ju stadskartorna mer i Battlefield. Så det borde verkligen testa då Rotterdam när du är ute. Ja, men jag måste säga att jag är ju löjligt taggad på deras, på se hur de har gjort Battle Royale. Mm. Jag är på riktigt. Vi har tröttnat på Battlegrounds, det har du också, det pratar vi om idag. Ja. Nu vill vi se liksom samma sorts gameplay, fast jävligt slickt liksom. Mm. Du vet, som DICE är duktiga på att göra det. Ja, verkligen. Snyggt och strömlinjeformat. Tanks och en stor jävla eldstorm som omsluter allting. Eller hur? Det är lite färre spelare, det är bara 64, men ändå man kan vara lagom, det är 16 lag som drar runt. Och... 16 lag om 4 personer, eller hur? Ja. Blir det 64, du som kan matematik. Mm. Men det kanske räcker. Ja, men biggest Battlefield maps ever, såklart. Ja, och alltså, spelarantalet har ju aldrig varit någon... Hur många, du möter ju aldrig alla 100 spelare. Nej. I varken Fortnite eller Battlefield. Mm. Så att, ja, men jag är nyfiken på hur de tar Battle Royale vidare. Vet du om det kommer direkt vid release det? Nej, det kommer senare. Det kommer senare, så i november sitter vi alltså inte och kastar oss in i Battle Royale. Nej, det blir gamla tråkiga Conquest igen.
ser ändå fram emot, alltså jag gillade ju trots allt i BF1 den här lite grann den här single player kampanjen. Jag tyckte det var väldigt väldigt fint och man kunde liksom göra sina historiska nedslag. Det kommer ju vara en single player kampanj här också. Ja, i Norge, men säger ju huvudrollen. Börjar i Norge i alla fall, så vet jag inte om den kanske fortsätter någon annanstans. Ja, vi har sett vi la in en skärmdump på det i senaste nyheten om Battlefield om just att det är 6 olika uppdrag. Mm. Att det är i Norge, så man får ju göra en nedslag på olika ställen. Precis som i Battlefield 1. Det blir trevligt. Så det är väl det jag kommer kasta mig in i först för att se hur de har målat upp världen. Ja, men spännande. Jag tyckte ändå att singleplay-delen levererade bra. Så den blev ju i slutet när man springer runt på stora zeppeliner ovanför London så blev det ju om man klagar på historierevisionisterna. Ja. Men jag tyckte de var underhållande. Sagt, Rotterdambanan lockar mig. Jag gillar att springa runt på stadsbanan i Battlefield. Du, nästa spel på vår lista kommer den 4 december och det är lite mer hals över huvudet action. Igen, kanske. Skulle jag vilja säga. Jämfört med, det här är nummer 4 i en serie. Vi pratar såklart om Just Cause. Ja, vi får se hur länge jag kommer tycka det underhållande den här gången och springa runt och göra spektakulära grejer. Det var precis det jag tänkte säga också. Man gör ju det en stund, ja. Ett par timmar, ja. Och sen är man ganska färdig. Ja. För resten av gameplayet är ju rätt sådär trist, kan jag tycka. Ja, det är ju ganska sladdrigt på sina håll. Jag gillar ju det här bara friheten att kunna hoppa in i vilket fordon som helst och bara röja runt och liksom... Och jag uppskattar deras idé om att det är liksom kaos som är valutan, att man ska verkligen göra kaos. Det tycker jag är mysigt. Och här verkar ju man tagit samma koncept och skruvat det lite högre med tornado som kan lyfta upp hela jumbojets och sånt där. Ja, men man undrar hur länge liksom den här dramatiska effekten varar. Om de klarar av, för trean var ju väldigt uppskruvat. Man blir lite mätt efter en sån. Ja. Och en av spelhistoriens tråkigaste huvudkaraktärer. Rico Rodriguez. Tycker jag. Ja, kanske. Men det är väl inte det som är grejen heller? Nej. Nej. Utan det är bara en, liksom en ursäkt för att... Jag gillar ju det här liksom leksaksmentaliteten. Man kan sätta ihop saker med sina små ändrahockar och så. Sätta små burners på dem. Och det har de också skruvat upp ännu mer så man ska kunna göra liksom fällor och skicka iväg rimballonger. Ja, och det gör de ju bra. Det gör de ju bra, hela den här grejen att som man önskar det vore i fler spel, att man sitter och funderar, om jag gjorde så och så, undrar om det skulle funka, och oftast funkar inte det i spel. Nej. Men i Just Cause så funkar det ofta. Så där har de ju varit duktiga liksom. Ja, man får ju verkligen omsätta sin kreativitet till mod. Om jag liksom sätter en snöre runt ditt ben och binder fast i en, jag vet inte, en rotor någonstans. Kombinerat med sprängämnen och... Så blir det roligt. Så blir det. Ja. Kan tänka mig att det är ett roligt spel. Jag vill minnas, satt och spelade liknande spel när man satt i ett kompisgäng hemma hos någon i en soffa liksom och lirade och man kunde... Det händer roliga grejer. Ja. Att det är ett sånt spel som passar sig väldigt bra för det. Ja, så det där har ju varit en grej. Så moddar arbetade ju hårt för att få till multiplayer i Just Cause 3. inget multiplayer annonserat i Just Cause 4 heller. Nej. Jag vet inte om det är för mycket kaos grejer att hålla reda på för att det skulle funka med två spelare. Men känns det som att det finns potential att göra någonting nytt. Men jag minns ändå att vi körde i single player. Jag kommer inte ihåg vilket spel det var, men det var något liknande. Och liksom, det är kul att titta, ett spel som är roligt att titta på när andra kör. Ja. Det lämpar sig väldigt bra för det. För att det händer så crazy stuff. Ett streamingspel helt enkelt. Ja, men eller hur? Bra, 4 december. PC, PS4 och Xbox One. Just Cause 4, vad det är. Ja, det börjar vi... Det finns ju som sagt jättemånga spelare emellan som vi inte har nämnt. Men ingen nämnd, ingen glömd. Vi vet att... Har du inte glömt ett spel? Jo, det finns ett till på vår lista. Jag blev lite orolig att du har missat.
Det är min roll att missa saker i det här programmet. Nej, jag har inte missat. Jag vill bara liksom så. Ja. Recappa lite. Du, vi kollar väl direkt. It may be hard to imagine, but just a few centuries from now, this magnificent creature could carry a crossbow and be a sassy little duck. You don't know who the hell you're messing with, do you? Don't even think you're walking out of here. Trust me, I'm not annoying. Shut the hell up. Stay right there. I'm Dux, and he's Borman. I think you've mistaken me for someone who gives a duck. Time to kick some ass! Here's the problem. Eden's a fairy tale. If Hammond thinks there's an Eden, believe me. Precis. Hela den här listan har vi liksom satt, det är ju vi på redaktionen och våra frilansare som har satt ihop den. Mm. Det är inte så att du och jag älskar alla spel på Nej. Listan. Inte våra, dina och mina personliga favoriter, utan Nej. Det är vi som en grupp. Men det här vet jag att åtminstone jag och Thomas ser fram emot. Det är ju någonting med er två och... turbaserade spel. Turordningsbaserade. Nej, skoja inte ens om det. Alltså. Du spenderar tid i turbaserade spel, eller? Exakt så. Fy frisören. Men är det inte din tur och sen min tur? Jo, i talspråk så är det ju. Ja, men nu är det din tur att slå. Ja. Ja, men det är inte turbaserat. Det är turordningen som räknas. Så. Stor skillnad. Turbaserade spel är roulette. Jätte turbaserat spel. Ja. Yes. Du, men MUTANT Year Zero. Det är Bearded Ladies i Göteborg, va? Mm. Som utvecklar. Funcom, norrmännen ger ut. Med som konsulter Fria Ligan som har gjort penna papper rollspelet. Mm. MUTANT År 0 som i sin tur baseras på det gamla penna papper rollspelet MUTANT från 84. Mm. Ja. Mm, fina grejer. Ja, det var ett av våra... Vi spelade Drakar Demoner, MUTANT och GURPS när vi körde rollspel. Och just MUTANT minns jag. Jag spelade en cyborg som hade liksom en inbyggd... En armen var en eldkastare och den andra var en granatkastare. Och så fanns det... När man just skapade en cyborg-karaktär så var man livegen. Man var tvungen att äga som någon annan. För att om man inte köpte ett självständighetschip. Så att hela min karaktärs drift var ju att råna banker så man kunde köpa, liksom få pengar och bli självständig. Mm. Fantastiskt. Gamla MUTANT också. Jag vet att jag har dragit den här anekdoten tidigare, men så jag tar det lite kort också. Ett av de rollspelen som förorsakade att vår föräldragrupp, alltså kompisarnas föräldrar, det var någon läkarpappa där som ringde upp alla och krävde möte för att han hade hört hemska berättelser om hur mellanstadie grabbarna hade spelat och legat i liksom isgropar med avhuggna armar som de läkte genom att äta regen. Och det var fruktansvärt, tyckte läkaren. De kallade det till samråd. Overkligt framförallt. Gud vad onaturligt. Men det här är också det här, anledningen till att jag sa att jag och Thomas nog kommer gilla, det är ju den här lilla XCOM-känslan, det turordningsbaserade. Det, jag tror det är mer fasta karaktärer, man får följa de här, det, jag tror det är fyra olika, det är Ankan och det är hon, alla är ju mutanter för alla människor är ju utdöda. Mm. Så har man olika krafter och det kan bli väldigt spännande tror jag. Mm. Och så är det väldigt fint också att utspela sig i någon sorts svensk miljö. Mm. Mm. Gillar jag. Ja, MUTANT. Bra, men... Oj, har vi dragit igenom hela listan? Åh, herregud vad tiden går. Det var de spelen faktiskt som vi på redaktionen kommer hålla lite extra utkik efter. Mm. Och spela ganska snabbt när de kommer hit och sätter oss på. Alla recensioner kommer såklart så fort vi har lirat igenom dem. Mm. Vi vill självklart höra vilka spel som ni ser fram emot. Och vi kommer göra en separat artikel av det här och lägga upp och diskutera på sajten. Ja. Tyck till. Tipsa gärna om de här små guldkornen som man lätt missar som släpps på Steam ibland. Mm, ja, verkligen. Jag vet att Devan brukar vara duktig i forumet att lägga upp release-grej för varje månad. Så att det blir mycket, mycket snack med det. Mycket uppskattat. Ja. Men hörni, tack för att ni har tittat på releasehästen.
2018. In på sajten, diskuterar. Vi ses igen nu i redan i helgen. Vi pratar vidare på sajten. Ja, ja. Eller hur? Den försvinner ju inte bara. Den försvinner aldrig. Om en fredag är fredagen fräck igen. Eller om en fredag, om en vecka. Nu börjar jag bli trött när vi sitter längre. Ja, en timme och en kvart. Ska vi hålla med att titta på releasehästen igen, så får det vara liksom vårt hej då. Det är inte precis föreslår det. Ja, trevligt. Vi ses. Trevlig helg. Releasehästen med Kalle och Jocke. Releasehästen då?